Yo, välkommen till en ny video. Idag hade vi tänkt dra till Söderman, PMP, köpa lite kläder. Vi har med oss Viktor, Oskar, Ville, Viktors brorsa. Hans kanal finns nere i beskrivningen. Men just nu väntar vi på bussen, den kommer om ungefär 3-4 minuter. Sen ska vi på tåget som tar oss direkt till Söderman. Sen går lite, sen är vi framme, så häng med. Okej, så nu är vi på bussen. Fille, vad hade du tänkt köpa? Jag hade tänkt köpa en mask, babe mask och sen kanske någon tröja. Oskar, du då? Samma sak, en babe mask och en ny mobil kanske. Kan behövas. Fille, om hur lång tid kommer tåget? Jag vet inte, jag vet inte vilket tåg vi ska på. Jag får titta. Nice. 4 minuter. 4 minutes. You wait. Let's go. Okay, tänk på avståndet mellan vagn och plattform. Vi ska Stockholm södra. Yeah. Sådär, nu har vi klivit av tåget. Nu ska vi gå till 15 minuter. Sen är vi på Plumpenpis. Ja! Yeah! Yeah. Let's go to Plumpenpis. Filip, hur långt ifrån Plumpenpis är vi nu? Vi är typ 5 minuter från PMP. Vi ska bara gå lite, sen är vi framme. Jag hoppas inte att det är för många där, så vi kommer in och kan köpa något. Men vi får se helt enkelt, så yeah. Let's go! Innan vi går in ska vi hitta en bankomat, för de tar inte kort där, så häng med! Okej, så nu har vi hittat bankomaten och Filip ska ta ut pengar, mycket pengar, så jag kan köpa kläder och pengar! Okej, så nu är vi från Plumpenpis, det är nice! Let's go in! Så både jag, Oskar och Viktor vill ha den här babymasken, men de har bara en, så vi ska köra stensax på sig för att se vem som kommer köpa den. Okej, så det är alldeles för många där inne, så vi hade tänkt köra ute. Men som jag sa, det finns bara en sån där mask, den kostar 1000 kronor. Alla vi tre vill ha den, så vi kör stensax på sig. Är ni redo? Ja. Yeah. Okej. Den som vinner över de andra två, den får. Okay. Vi kör tills de vinner över alla två. Är du? Kom igen. Sten, sax, påse. 1, 2, 3. Nej för fan. Är du hög? Okej, sten, sax, påse. Okej, alla. Okej. Sten, sax, påse. Okej, vänta. Sten, sax, påse. Spännande. Nej! Sten, sax, påse. Ja! Ja! Kille! Ja! Hur känns det? Okej, okay, Wille. Han förtjänar den. Ska vi gå och köpa nu eller? Nu går vi in och köper. Fille, pengarna är redo. 1000. Okej, så jag kanske kommer köpa den här. Jag vet inte. Fille, vad tycker du? Jag tycker den är skitsnygg. Hur mycket kostar den? 1 400. 1 400. Är det värt det, Oskar Wicke? Jag tycker det. Okej, jag köper. Pengarna är redo. Vi nu ska köpa den här. Riktigt snygg. Den är en storlek för stor, men... jag får äta lite. Här inne är den. Oskar, vad händer? Ska du köpa något eller? Ja, om jag hittar något. Det är frågan. Hur mycket? Så då? Kinesiska? Fan, ska jag läsa den? Kinesiska? Nej. Jaha, här. Ja, det är typ dyrare då. Ajajajajaj. Jag har 2300. Jag vill köpa antingen den här eller den här. De kostar 3400. Svarta eller vita? Alltså den vita lär ju bli smutsig. Ja, det var det jag tänkte. Jag vill hellre ha en svart. Kör jag svart då. Vilka ska du köpa något då? Alltså jag funderar. Men jag funderar. Ska jag försöka komma på något. Ja. Okej, okay, så jag testar den här tröjan. Passar skitbra. Den är så jävla snygg. Men det kostar 3400 spänn. Har du bilder här eller? Ja, jag hade bilder på min telefon. Vänta. Wow. Där. Oh, oj. Det sitter skitbra. Alltså, jag vill köpa den. Fast i så fall måste jag ta ut mer pengar från bankomaten. Ska vi göra det? Ska vi köpa den? 3 400. Vi kör. Oh my god. Vänta, jag hänger nu. Vi är tillbaka vid bankomaten. Först ska jag titta hur mycket jag har på mitt kort. Titta inte på min kod, tack. Oskar och Vicky, vad händer? Vi ska klunsa om Filles mask som vi ska köpa för 1100. Oh. Jag som vinner den får köpa Filles mask för 1100. Okej. Okay. Ska du gå sig? Kör 1, 2, 3 eller? Sten, sax, påse, 1, 2, 3. Sten, sax, påse, 1, 2, 3. Sten, sax, påse, 1, 2, 3. Sten, sax, påse. Åh, det är jämnt.
Det är en stark påse! Yes! Let's go! Let's go! Vilken känns det? Det känns bra! Nice, nice! Jag kommer köpa den! Okej, okay, magical moment, vi har inte testat den så... Innan Vicky köper den måste han ju se den sitta. Ja, jag måste se den sitta. Okej, okay, vänta. Nu går det pillet. Vänta, jag vill bara inte liksom riva upp den. Okej, någon håller den där. Vad är den vapen? Ja, visst. Mask, fett ut. Håll den här. Fylla, får jag testa det? Oh, vad ser du? Oj, ni anar inte hypade vi är med det här. Jag vet inte var det är. Och övernäsan. Vilka ska köpa den eller? Jag köper den. Mitt hjärta börjar dunka så mycket nu. Nej, men jag bara tittar och håller i och sen bara vet att jag ska ge ut bort. Tröjan i köp, Ville, beskriv din känsla just nu. Okej, okay, jag har slösat 4 400 kronor idag. Vi har nästan köpt för 10 000 spänn idag. Ja, det är helt sjukt. Oh my god. All right, nu är vi på väg hem från Plug Me Please. Och där hemma kommer vi liksom göra en liten haul, vad det heter. På allting vi har köpt, det kommer bli riktigt nice. Så vi ses igen när vi är hemma hos Oscar och Filip helt enkelt. Jo, nu är vi hemma här i Philips rum och Victor och Ville drog hem eftersom de hade gäster. Och vi hade tänkt berätta lite vad vi hade köpt och vad det kostade. Ja, jag har köpt en Bape-tröja, Champion Collab. Riktigt snygg, kostar 3 400 kronor. Jag tycker i alla fall den är värt det, jag tycker den är skitsnygg. Jag köpte också en mask, vänta lite. Ja. 2 hours later. Jag köpte en Bape-mask, också riktigt snygg. 1000 kronor, värt det. Vinne, vad köpte du? Köpte också en Bape-tröja, riktigt nice. Bara den är lite stor, men jag får växa till mig lite. Oscar, vad köpte du? Jag har tyvärr inte köpt någonting, men jag ska köpa på lördag eller söndag. Ja. Förresten, köp våra tröjor nere i beskrivningen. In och köp, vi behöver pengar. Yo, välkomna till en video. Idag hade vi tänkt dra till Södermalm, PMP, köpa lite kläder. Vi har med oss Viktor. Oskar, Ville, Viktors brorsa, hans kanal finns nere i beskrivningen. Men just nu väntar vi på bussen, den kommer om ungefär 3-4 minuter. Sen ska vi på tåget som tar oss direkt till Södermalm. Sen går lite, sen är vi framme, så häng med. Okej, så nu är vi på bussen. Fille, vad hade du tänkt köpa? Jag hade tänkt köpa en mask, Bape mask och sen kanske någon tröja. Oskar, du då? Samma sak, en Bape mask och en ny mobil kanske. Kan behövas. Fille, om hur lång tid kommer tåget? Jag vet inte, jag vet inte vilket tåg vi ska på. Jag får titta. Nice. 4 minuter. 4 minutes. Let's go. Okay, what the fuck? Tänk på avståndet mellan vagn och plattform. Vi ska ha Stockholm södra. Yeah. Sådär, nu har vi klivit av tåget. Nu ska vi gå typ 15 minuter. Sen är vi på... Plug Me Please! Ja! Yeah! Let's go to Plug Me Please. Filip, hur långt ifrån Plug Me Please är vi nu? Vi är typ 5 minuter från PMP. Vi ska bara gå lite, sen är vi framme. Jag hoppas inte att det är för många där, så vi kommer in och kan köpa något. Men vi får se helt enkelt, så let's go. Innan vi går in så ska vi hitta en bankomat, för de tar inte kort där, så häng med. Okej, så nu har vi hittat bankomaten och Filip ska ta ut pengar, mycket pengar, så jag kan köpa kläder och pengar. Okej, så nu är vi från Plug Me Please. Det är nice. Let's go in. Så både jag, Oskar och Viktor vill ha den här Bape-masken, men de har bara en. Så vi ska köra stensax påse för att se vem som kommer köpa den. Okej, så det är alldeles för många där inne, så vi hade tänkt köra ute. Men som jag sa, det finns bara en sån där mask. Den kostar 1000 kronor. Alla vi tre vill ha den. Så vi kör stensax påse. Är ni redo? Ja. Okej. Vi kör. Den som vinner över de andra två, den får. Vi kör tills de vinner över alla två.
Är du redo? Ja, kom igen. Sten, sax, påse. Ett, två, tre. Nej för fan. Är du hög? Sten, sax, påse.